Om du vill vara min utvalda vän. Bravo, lilla pappa. Tänker du kalla den tallar i sol? Slentrian. Jag föreslår sol över tallar. Gå igen till min pappa Filip. Vet du vad Berg upptäckte den uppsvenska björkhagen? Pappa upptäcker skärgårdstallen. Stift gjort. Att måla, det är väl ingen konst eller? Jag målade lika bra för 40 år sedan som nu. Men att sälja, det är konst. Det tar tid att lära sig. Du är en stor konstnär, lilla pappa. Freutiger kommer hit ikväll, då får vi sjunga då. Var de Freutiger ensam? Jo, det skulle alltid en snygg kvartett. Åh nej, notarien Löfven och kandidat Stjärnblom kommer också. Löfven, den skrikhalsen. Då ska jag be fundan be mig. Ja, det skulle jag vilja se. En tenor och kan hålla käften när några andra sjunger. Det har man väl aldrig hört talas om. Ja, du kan ju sjunga efter din röst. Ja, men någon vidare bankett blir det i alla fall inte. Abborra, den röta skinkan, strömming, sill och potatis, det är allt vad som finns. Brännvin och punsch och öl och konjak. Ja, behövs du mer härliga Guds gåvor alltsammans? Goddag allesammans. Goddag, fröken Lydia. Välkomna. Har du någon konjak, lilla tjugubbe? Whisky har vi själva. Det är bra. Då dricker vi whisky och spar på konjaken då. Månen han skiner, vattnet glittrar lugnt och kallt. Syren jasminer, sprida belukt överallt. Fjäril i guld och grönt glimmar på blomman skön. Masken snart krälar ur sitt krus. Masken snart krälar ur sitt krus.
det måste vara underbart att ha en sån vacker röst som notarien. Den borne sångarkungen. Nej, nu måste jag in och se till att vi får oss något till livs. Jag gör det, lilla fina, goda, vackra, söta, fröken Lydia. Nå, ska du ha någon utställning i höst? Vad skulle det tjäna till? Tja. Ja, det kan inte fan läras alla moderna kyrknep. Jag är för gammal. Skål. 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 För gammal? När det gäller att skåla om nätterna och supa som borstbindare, då är de inte för gamla. Ja, gudskelov för det, Augusta. Jo, ja, vi har sett till botten av världsskojet. Loven, han kan bara se åt höjden eftersom han är tenor. Skärdom, han är ung. Ungdomen ser bara sig själv. Betraktar oss äldre som staffars i tavlan. Eller hur, Arvid? Skål. Skål du. Skål. Hennes namn och dag, ej mig bryde, då det falska har sin fall i hennes slog. Lydia? Ja! Den enda dräng som henne bryde, var den klara. Vad säger du om det, va? Du! Åh, Lydia! Giftas! Ja, varför inte? Vet du inte hur, ditt gamla svin? Skål! Bara det att du ska vara i Stockholm i vinter. Och att vi får ses och träffas ibland. Bara det är mig nog. Är det på Nationalbladet du ska börja? Ja. Det är en av mina 51 kusiner som har plockat in det där. Markledaren. Någon sorts sofchef på redaktion. Lika gärna det som något annat. Något ska man göra medan man väntar. Väntar på vad? Jag vet inte. Jag ser på ingenting alls. Att jag ska kunna göra något som duger i en framtid. Framtiden, ja. Vad vet man om den? Tror du att du och jag skulle kunna skapa oss en liten värld för oss själva? Jag vill försöka. Det är serverat på verandan. Äntligen! Det ska smaka bra med en bit mat på verandan. Ja, det vill jag lova. Sångare! Elan går! Jag tror på dig. Jag tror på dig. Och jag kan vänta. Han blott på avsked tänker. Nu god natt, min hjärtans kär. Nu god natt, min hjärtans kär. Friade du? När skulle jag ha kommit åt det? Men hon förstod mig nog. Säkert. Din sång var ju symbolisk. Menar du? Jag tänker bara dina tuppar. Nåja, vi är unga båda två. Och vi kan vänta. Jag skulle inte kunna tåla tanken att någon gick och väntade på mig. Vad lugn du, det blir nog du som får vänta. Man väntar sig något av mig. Har jag den tanken över mig ständigt så blir det ju aldrig något av mig. Mäster Roslin! Lydia, har du sett på maken så fint resällskap? Det må jag säga var en angenäm överraskning. Känner fröken Lydia igen mig? Ja, skulle jag inte komma ihåg doktor Roslin? Ja, det är några år sedan. Fröken Lydia har blivit stora damen. Stora, vackra damen. Fröken Stille, min syster Esther. God dag.
Så du är färdig med dina skärgårdsmotiv för den här gången? Ja, nu ska jag in och sälja. Du kanske kan behöva ett par tallar att friska upp dina slottsväggar med. Ja, det kan jag väl. Varför ska mitt galleri vara sämre än Nationalmuseum? Eller Luxemburggalleriet? Ja, du vet väl att jag har en tavla i Luxemburggalleriet. Jaha, jag har hört sägas det. Ja, vi får väl se. Det vore också roligt att återuppliva vår gamla vänskap. Doktor Martin, vad? Jaha, det är han. Mm. Har du vakten inne? Ja, det har jag, men nu ska jag få en bit mat. God middag. God middag, god middag. Säga vad man vill, men köttbullar och bruna bönor övergår i alla fall alla orientens läckerheter. Eller vad tycker du? Jo, visst, naturligtvis. Vad var det du sa? Vem var det du hälsade på? En flicka som jag träffade i skärgården i somras. En familjeflicka? Visst, en familjeflicka. Akta dig då för fanken. Sådana där bekantskaper är mycket bra på sommaren. Men fortsätter man med dem så kan man åka fast innan man vet ordet av. Jag ska nog akta mig. Eller du kanske tänker gifta dig med henne. På mina inkomster som korrekturläsare och journalistvolontär. Kära Marken, det tänker jag. Det hedrar ditt omdöme, tack. Innan vi mörlar kommer så långt att vi kan försvara att sätta barn till världen. Så är vi alltid så gamla och illa medfarna att vi inte kan försvara det längre. Och förföra henne, tja, det har sina risker. Lyckas du så förlorar du all aktning för henne. Och misslyckas du så förlorar du all aktning som du eventuellt tar för dig själv. Du känner ju inte flickan. Nej, gjorde jag det så kanske jag fick en helt annan syn på saken. Lidia, några korta sommardagar av sol och lycka. Och nu har hösten kommit. Ja, så. Herr Fernblom visslar patetik. Ber om ursäkt. Då, Fred. Men det passar ju utmärkt. Då får ni gå på operan och recensera ikväll. Ska jag? Ja, det är en liten flicka som ska debutera som Margareta i Faust. Men vår ordinarie musikrecensent har blivit sjuk. Jag brukar själv bli vikarierad för honom, men jag ska bort på middag. Ja, adjö. Fastet ut mitt hjärtas tinger, fastet ut mitt hjärtas tinger, flicka
kom ihåg med ring på finger, först du kyssas bör. Kom ihåg med ring på finger, först du kyssas bör. Först du kyssas bör. Det här låter ju bra det där, men flickorna vet nog bäst själva vilken ordning det ska komma, eller hur, fröken Still? Hoppas det. Man får ju så många sakkunniga råd nu för tiden. Där fick du allt. Lydia behöver inga råd, inte. Tack för förtroende till er pappa. Nej, nu måste jag gå. Stannar du länge? Nej då, nej då. Jag är... stannar en stund och sen kommer jag hem. Fröken Klarhos röst och sångbegåvning pekar på nästan obegränsade möjligheter. Hennes aktion tyder däremot på bristfällig instruktion. Margareta ska först i fängelsescenen bli vansinnig, men fröken Klarhos spelade vansinne så gott som ända från början. Denna Margareta föreföll född vansinnig. Det var inte dumt. Folk tycker inte om att höra för mycket beröm om andra. Den som får berömmet tycker i alla fall aldrig att det är nog. Och de andra blir avundsjuka. Men om en kritiker skäller ut en komediant eller en sångerska så blir en ledsen och alla de andra glada. Så själv bara. Man bör ju försöka att sprida lite glädje bland mänskligheten. Tack då. Ja visst, ja. Gubben Stille är död. Vad är det du säger? Vad är det? Hur kan det beröra dig på något sätt? Särskilt? Jag kände honom en smule. Han var gammal och vi ska ju alla dö. Nästan alla. Som Ludvig den 14:s hov. För det kan tillade när han såg att kungens ansikte mulnade. Jag har inte alls hört att han har varit sjuk. Det har han inte varit, eller det var en spårvagnsolycka. Hur gick det till? Han hade bara rumlat med några glada gossar och så kunde han ta spårvagnen hem. Tänkte inte på att han var ett par och 60 år. Så han skulle försöka hoppa upp på släpvagn. Ja, så föll han och slog huvudet i gatan. Här är nekrologen efter Nordisk familjebok. Vill du vara snäll och ta den? Eftersom du kände honom så kan du väl skriva till någonting som är lite mer personligt färgat. Jag ska gå ner och titta på ombrytningen nu. Förlåt, var ligger annons- och notisavdelningen? Varsågod, det där framme. Tänkte be att få in en liten notis. Ett tack för allt vackert som skrevs om pappa. Men jag kunde inte hitta det. Jag kan ju visa vägen. Är det så bråttom? Vill du inte sitta en stund hos mig? Ja, om det går för sig. Kunde komma någon, det kunde se underligt ut. Det kommer ingen.
det här du sitter och skriver? Ibland. För det mesta sitter jag i stora redaktionsrummet tillsammans med 5-6 andra fattiga mullar. Om någon vill det något att ta i dörren. Det kan vara lugn. Det är inte mycket som respekteras på den här redaktionen. Men en sak respekteras obetingat. En stängd dörr. Vi ska söka plats. Ja, jag måste arbeta, pappa. Lämnar inte mycket efter sig. Tack för att du skickade kransen. Vad tänker du arbeta med? Vad som helst. Gå frun till handa. Jag har ju inga särskilda anlag. Husligt arbete det enda jag kan. Minns du när vi såg varandra den lilla? Ja. Du var i sällskap med en herre. Det var doktor Roslin. Marcus Roslin? Kulturhistorikern, arkeologen? Ja, en gammal vän till pappa. Han har ett gods i Sörmland som heter Stjärnvik. Jag måste tala om något för dig. Mm. I dagen därpå så kände jag en rent oemotståndlig längtan att få tala med dig. Så jag gick upp och ringde på dörren där du bor. Jag är hemma. Men du ringde bara en gång. Jag kunde inte ana att det var du. Jag ringer inte gärna mer än en gång. Jag respekterar en stängd dörr jag också. Får jag göra dig en fråga? Jag måste lova mig att inte bli ond på mig. Är du en oskyldig flicka? Du hon på mig för att jag frågar. Nej. Vet du vad jag tänkte när du inte öppnade? Jag tänkte så här. Så har jag ju ingenting att spara mig för. Nej. Och ingenting. Lydia. Att jag inte kan tänka på giftermål. Annat än som en avlägsen framtid. Det måste du förstå. Om du ville vara min lilla älskade i hemlighet. Nej, jag vill inte bli en börda för dig. Allt var ett annat bara inte. Det är inte bli en börda för dig. Men jag måste gå nu. Får jag inte träffa dig någon gång? Jag vet inte. Jag vill viska dig något i örat. Jag vill, men jag törs inte. Ut, Vilje. Ut. Och så långt, långt. Det var som fan. Vadå? Själv. Vad ger du mig för det? Den flickan nöjer sig inte med småsaker. Marcus Roslin. Minst 600 000. 600 000. Nej, det dör det mindre. Och kan du tänka dig, det är den enda flicka jag någonsin har älskat. Allvarsamt, förstår du. 2 veckor efter gubben Stilles död så skrev jag friade till henne. Ärbart, schysst. Som jag tror exakta uppgifter om min förmögenhet. Lite över 200 000. Jag fick svara omgående. Undertecknat högaktningsfullt. Då kan du ungefär tänka dig innehållet. Jag vill ut.
Så du? Ingenting. Ja, då tänkte jag naturligtvis att hon tyckte att jag var för gammal. 46 år och hon 19. Och jag måste ju beundra hennes ståndaktighet inför utsikten till god försörjning. Men Roslin är över 50. Det var alltså inte åldern som var fel på mig. Det var det alltså inte. Kära Freutiger, inte tror du väl på allvar att skillnaden i förmögenhet har varit avgörande för henne? Ja, vad fan ska man tro? Pengar måste man ju ha för att leva. Lite mer eller mindre, det har hon säkert inte tänkt på. Ja, nej, det har hon kanske inte. Hon har väl bara tyckt att Roslin var lite skapligare än jag. Och så kan hon ju vänta sig att bli änka några år tidigare med honom än med mig. Ja, vi ska hoppas att hon snart gör koll på honom. Han är ju en klen stackare. Att hon skulle vara kär i honom. Det är ju uteslut. Vill du äta middag med mig? Tack du, men jag kan nog inte. Vi ska äta gott. Supa som fan. Tack, tack. Jag måste till tidningen. Mer än så. Den är en relik. En relik? Berätta. Jag köpte den för 30 år sedan åt en kvinna som jag älskade. Men hon svek mig innan hon hade fått den. Då lovade jag mig själv att ingen annan skulle bära den än den kvinna som skulle betyda mer för mig än allt annat i världen. Och den kvinnan? Den kvinnan, det är du. Om du sviker mig. Mm. Jag har just kommit hem från vår bröllopsresa. Du är ung. Jag är gammal. Men dela då min ungdom. Så ska jag dela din ålderdom. Om du sviker mig ska du aldrig mer bära den ringen. Lovar du med det? Mm. Jag lovar. Men då måste du också lova mig något. Jaha. Smaka på den här omeletten innan den kallnar. Jag fick just färdigt. Jag sa det var bra för dig. Tack. Ja. Kommer du med och äter middagsbyggmästare Andel då? Det gör jag absolut inte. Varför inte det då? Det är utmärkt fel, jag inte bjuder. Alltså det spelar ingen roll. Jag har några kort här som jag har fått att dela ut ibland önskvärda personer. Så det är bara att sätta dit namnet. Om du bara, det skadar aldrig att visa sig, ska jag säga det. Fast jag måste ju tillstå att Randels inte precis tillhör den allra högsta societeten. Ja, välkommen då. En liten läcker studie, va? Raffinerad. Och så lik. Så naturlig, menar jag. Utomordentligt naturligt. Tja, jag fick tag i den där i Paris. Fransmännen, de kan de. 6 000 franc. Ja, en vacker slön. Men det är den värd, va? Jag vet inte det just. Man kan ju få en äkta levande mycket billigare. Hur kan herr Merkel veta det? Jag känner en som har försökt. Säg, är det ingen som bjuder upp dig till dans? Nej. Men jag tänkte just bjuda upp till Stjärnblom. Så nära vågar jag inte ens drömma om. Galopp!
ansträngande. Man börjar bli gammal. Ja, man blir det. Men är det inte roligt också att få vara med de stora och leka? Jag blev 26 år den 20. Ja, det är förskräckligt. Vad ska jag säga då som fyller 28 precis samma dag? Nej, verkligen. Har vi samma födelsedag? Ja, men det var väl lustigt. Får du lov att vara någonting att dricka? Tack, gärna. Så där har vi erövrande. Ja, jag såg händelsevis när flickan kom hit med henne. Akta dig för fan, randen har genomruttna affärer. Det har du talat om för mig förut. Jag inser inte alls vad det har gjort. Men så du inser inte det. Den där rosen kostar 2 kronor den här årstiden. Minst. Flickan vill bli gift. Snälla Merkel, du vill inte inbilla mig att jag med min lilla lön skulle vara ett förmånligt parti i hennes ögon. Ack nej, det är hon som inbillar sig att pappan är rik. Och att hon är ett fördelaktigt parti. Och hon vill bli gift. Men inte jag. Vad hjälper det? Man väljer inte sitt öde. Inte sin hustru, sin älskarinna och sina barn. Man får dem. Och man har dem. Det kan hända att man mister dem. Men man väljer inte. God dag, herr Schärmblom. God dag, fröken Randel. Brevet var till er. Till mig? Bara ett litet tack för den vackra blomman. Jag känner mig ovärdig och förkrossad. Jag hade ju inte skickat några blommor till er. Nej, men varför skulle ni göra det? Det står varken i Bibeln eller katekesen när man ska skicka blommor på födelsedagar. Man gör det bara om man får lust. Och jag fick alltså lust. Vart ska ni gå? Ja, jag tänkte gå och äta middag. Är ni mycket hungrig? Jag har inte lust att ha en liten promenad då? Jag tänkte just föreslå det. Jag inte alls kan tänka på att gifta. Nej, det är en sak som jag inte alls har tänkt på. Jag förstår så väl att du inte vill gifta dig. Nästan alla äktenskap blir olyckliga nu för tiden. Är det din styrmål du har? Nej, pappa har det nog bra. Det var du väl. Men Arvid, när du nu inte vill gifta dig, är det bara därför att du inte har råd till det? Jag har aldrig sagt att jag inte vill. Jag har sagt att jag inte kan. Ja, men... Men vad? Pappa har sagt att om jag gifter mig då bidrar han till hushållet. Kär, du inte vill jag ställa mig ekonomiskt beroende av din far? Ja, nej, men beroende, Arvid. Hittills har jag ju kunnat reda mig själv någorlunda. Ja. Ja, det är klart att du reder dig. Ja, imorgon måste jag resa ut till pappa och mamma på landet igen. Vi vet när jag kan resa in nästa gång. Det ser bra på sätt och vis. Donker och jag har just kommit överens om att jag ska göra kontinenten i sommar. Göra kontinenten? Mm. Resa omkring några veckor. Titta på några kulturevenemang. Göra några stora intervjuer. Om musik? Mm, om allt möjligt. Man måste försöka hålla sig allround. Jag vet... Om några år kanske jag kan vara utrikesredaktör i Nationalbladet. Musikrecensent ändå? Mm. Det är dubbel lön då. Mm. Men Marcus, varför vill du inte ha barn?
Därför att jag är ett geni. Jag har aldrig sagt mellan oss. Och sprid inte ute. Men jag är ett geni. Och genius barn blir ofta idioter. Därför vill jag inte ha barn. Men det kan ju tänkas att barnet skulle brås mera på mig. Och jag är ju inte något geni. Visst är det det? Ett diplomatiskt geni. Men du först och främst min hustru. Jag är kvinna. Jag vill gärna ha ett litet barn. Det ingår nog inte i hans program. Nej. Han har köpt mig till sin lagliga älskarinna. Men lyd jag då. Jag tänker inte på det där. Nu ska ni ut och resa. Just resa. Se på den senaste skörden av grekiska vaser och gamla sönderslagna statyer. Dagmar. Vad är det? Dagmar. Vad är det, barn lilla? Har det hänt något? Ja. Min styrmor. Min styrmor har bara något prat om oss. Och så smällade hon för min pappa. Ja. Och det var inte av elakhet. Hon är inte elak. Men hon lever i skvallet. Pappa blev förskräckligt ond och tog mig i förhör och så. Först tänkte jag förstås neka det alltihopa, men sen så blev jag så skamsen och förvirrad så jag kunde inte. Och när jag sa... Vad sa du? Jag sa att vi var hemligt förlovade. Men vad ville du att jag skulle ha sagt då? Nej, du kunde ju inte gärna säga något annat. Men vad sa din far? Först så kallade han mig slyna och allt möjligt fult. Men sen lugnade han sig så. Och så sa han att han stod i det 2000 om det kom till giftermål. Om dig sa han ingenting ont. Är det verkligen så rent omöjligt för dig att gifta dig? Nog förefaller det tämligen omöjligt. Inte gråta lite. Inte gråta. Vi får väl försöka göra det omöjliga. Välkommen, herr Stjärnblom. Ja, lilla Dagmar har ju förberett oss för ett besök. Och det är nog som sköna Helena sjunger. Kärlek måste vi ha, men aldrig så lite. Ja, min man väntar på er in i sitt rum. Varsågod, den här vägen. Jaha! Välkommen, herr Stjärnblom. Ja, min dotter har ju berättat för mig hur det hänger. Vill herr Stjärnblom dricka ett glass punch? Varsågod. Ja, tidningsmannayrket är inte så dåligt nu för tiden som det var förr i världen. För all del. Man kan ju dra sig fram. Ja. Ungdomen får inte ha för stora pretensioner. Men att börja med så kan vi väl lägga bort titlarna. Du får säga farbror. Skål. Skål, herrur.
Ja, din tidning går ju framåt. Ja, det gör nog det. Ja, jag träffade doktor Donker på en middag häromdagen och han ville jag skulle köpa några aktier i tidningen. Här kommer jag i en så kallad pliktkollision. Som medarbetare i tidningen så börjar jag ju tillråda farbror att köpa aktier. Men som farbrors eventuella svärson måste jag avråda. Ja, det spelar förresten ingen roll. Jag har ingenting att köpa för. Det är dåliga tider. Ja. Nå, kommer herrarna till något resultat? Maten är serverad. Be Dagmar komma hit. Jaha, min lilla flicka. Nu får du den man du ville ha. Och framför allt så vill jag lägga er på hjärtat en liten vers ur gamla psalmboken. Du ska locka ej bedriva hor, ty därav kommer plåga stor. Men pappa då? Ja, det är min själ sant, för det vet jag av egen erfarenhet. Ja, nu går vi och tar oss ett stycke på smörgås. Ester. Ja? Vilka är det som kommer till middagen idag? Det är det gamla vanliga. Stångbergs, Wulfkronas, Gaddes och Lundgrens på Sjötorp. Ja, för Lundgren har fått ett par kusiner på besök. Så det blir ju alltid lite omväxling. Och kapten Linde på berget? Ja, tydligtvis. Vad skulle flickorna säga annars? Kongressen i Amsterdam. Lydia. Jag ser ut nu då. Bra. Förtjusande. Det är hemskt att man bara ska ha den här gamla klänningen att ta på sig när vi ska till Donkers för en gångs skull. Ja, det hemska röde kan jag ju tänka mig. Förra året hade åtminstone pappas kvartalsbidrag att falla tillbaka på. Det var inte roligt för dig när det torkade in. Kära Dagmar, uppriktigt sagt så trodde jag inte att vi skulle få det där apanaget med under första året. Längre fram vågar jag inte tänka mig. Jag har ingenting alls att förebrå din far. Jag gjorde mig inga illusioner. Du, om de skulle bli med sjunga ikväll, vad ska vi ta då? Vi ska hoppas att de inte ber dig. Var har du ringen? Emma? Ja, fru. Har Emma sett herr Sjönbloms ring? Nej. Men herregud, han måste ju ha sin ring. Jag gör detsamma, vi kan inte komma för sent till Donkers. Ringen får komma direkt sen. Emma, det blir nog inte så sent ikväll. Emma går inte ut. Om barnen skulle vakna, menar jag. Nej, det är bra. Det kom så går vi. Denna princip, är det någon vigselring? Nej, jag gör av princip ingenting av princip.
Jag glömde den helt enkelt. Kan man glömma något sånt? Man kan glömma ungefär vad som helst. Glömma vad då? Vigselringen. Va? Glömma vigselringen? Och du bekänner bara varför du stoppat den i västfickan. Nej, jag visste inte, jag har glömt den. Jag har inte lagt den. Ja, det är absolut sant. Är det det? Arvid är minsann inte av den sortens äkta män som stoppar ringen i västfickan när det passar inte. Det hör ni. Rent vad? Nej, nu måste jag tyvärr gå. Ja, operan. Ja, visst. Så klarar de Fribygger fungerar sänta i Holländan första gången. Ja, det kan man inte låta gå obeaktat förbi. Andra akten börjar strax för 9, blir lagom. Kommer du att hämta mig sen? Ja, visst. Hur dags då? Ja, jag måste ju ner på tidningen efter operan. Kan vara här vid 12-tiden. Mm. Eller 1-tiden eller 2-tiden. Ja, det där känner man till. Nej, gå hem direkt. Jag måste tyvärr gå hem tidigt. Nej. Jag kan aldrig vara säker på att vår jungfru håller sig hemma hos barnen. Ja, det är ju en tragedi. Ja, godnatt. Ja, godnatt med dig. Det är inte lätt att vara hustru till en journalist, inte? Ja, det blir värre, fru Sjönblom. Värre, hur så? Ja, se, han vet ingenting ännu. Men kan ni bevara en hemlighet? Om jag kan. Är du lycklig? Ingen människa är väl lycklig. Men man får väl leva ändå, så gott man kan. Ja, man får väl det. Ser du det? Jag visste att det skulle bli sent på tidningen. Jag har hittat en ring. Så. Vadå? I min säng. Vad håller du på med? Jag går igenom räkenskaperna lite grann. Du sköter väl banklånet ordentligt? Jo då. Var lugn. Ja, det vore ju snyggt om Baron Freutiger och Dr. Donker fick ångra att de skrev på. Det tror jag inte ska behöva hända. Ja. Får du något bättre snart, ska du se. Mm. Dr. Donker talade om någonting för mig idag. Sen ikväll när det var det gott. Så? Gissa. Du ska bli utrikesredaktör på nyåret. Och ändå har musikspalten kvar. Tänk vad mycket pengar du ska tjäna, va? Då är allting bra. Mm.
Kommer den snart? Mm. Vem har du med på opera? Min svägerska Ester Roslin. Hon är så förtjust i fru Klara om Fibiger. Liksom du, förstår jag. Vad är det jag skriver? Fru Klarholm Fibigers röst är av den sorten som väcker drömmar och illusioner om en lycka över all mänsklig och jordisk lycka. Om en vällust över all annan vällust. Om evighet och salighet och evig salighet. Grev jag det in ett? Det ser så ut. Det måste ha varit därför att jag satt vid din sida då jag hörde. En vacker ring. Ja. Jag har fått den av Marcus. Han tog det löftet av mig att aldrig mer bära den om jag svek honom. Och det löftet har du hållit? Lydia. Kan du säga mig en sak? Var ligger Taunitzersee? Taunitzersee? Taunitzersee. Jag vet inte. Men det är väl någonstans i Tyskland eller Schweiz? Tänker du fara dit? Jag ville nog gärna det. Om jag bara kunde få rätt på var den finns. Det bör väl inte vara så svårt. Jag är rädd för att det inte blir lätt. Jag låg vaken i natt och tänkte på ett ställe i norr vid döde våknar. Och hela tiden så ringde det för mina öron. Dejligt, dejligt var livet vid Taunitzersee. Och så tänkte jag att den sjön finns visst inte till. Nej, du har rätt. Den sjön är det kanske inte så lätt att hitta på kort. Det är kanske just det fina i saken. Minns du den gången när du kom upp på Nationalbladet? Ja. Jag frågade om något. Jag bad om något. Jag minns. Lite dunkelt, men jag minns. Du svarade. Jag vill, men jag törs inte. Sa jag verkligen det? Ja. Det var den gången. Har du möjligtvis blivit lite modigare sen dess? Kan hända det. Minns du? Ja. Tänk att du var gömd. Och du fick det som du ville. Längtar du kanske ännu längre ut? Ännu längre bort. Du skulle vilja ändra den här raden så här. Jag vill hem. Jag vill hem till mitt riktiga hem. Jag vet bara inte var det finns. När skrev du det här? Några år sedan. Det var visst en kort tid efter mitt giftermål. Östligt det blivit sen dess. Ja, det har blivit tidig höst för oss två. Kommer ju ändå till sist an på oss själva. Om vi vill hålla till godo med höst. Eller göra oss en högsommar. Bryr du dig ännu något om mig? Kan aldrig. Aldrig i tid och evighet bry mig om någon annan än dig. En gång i sitt fattiga liv ska man väl ändå ha lov att försöka leta sig fram till sin Taunitzersee.
Jag går upp före. Vilket rum? Nummer 12. Fattades bara att jag skulle gå genom livet utan att någonsin ha tillhört dig. Det fattades bara. Smaka på det här. Är det som det brukar vara? Är du rädd att bli förgiftad? Och i så fall inte första gången en gammal äkta man gick den vägen. Den vanliga smaken, tycker jag. Säger du det? Jag tror så. Gjorde gott, känner jag. Jaja, lilla Lydia. Jag förstår. Du vantrivs här på Stjärnvik. Vill du hellre bo i Stockholm? Ja, det vill jag nog gärna. Och varför nu det då? Teatrar, sällskapsliv och så vidare. Kanske det också. Men det är inte det viktiga. Och det viktiga är... Att jag inte älskar dig. Och att samlivet med dig är mig en plåga. Älskar. Till att jag är en gammal man, men jag är inte någon idiot. Har jag någonsin frågat dig om du älskade mig? Nej, det måste jag erkänna. Jag har ett förslag att göra dig. Du får naturligtvis din frihet och 5000 kronor om året i underhåll under förutsättning att du tillbringar 3 månader här varje år. 2 sommarmånader och 1 månad kring jul och nyår. Och dessa månader är allting som förut mellan oss. Jag skulle bli himla glad om du ville ge mig 2000 om året utan villkor. Du bär alltjämt min ring. Ja. Varför skulle jag inte göra det? Nej. Varför skulle du inte göra det? Och ändå, som det blivit mellan oss på sista tiden, särskilt de här veckorna efter din Stockholmsresa före jul, kan jag ju inte ha minsta tvivel om att du har blivit kär i någon. Dina slutsatser får stå för din egen räkning. Ja, visst. Mina slutsatser och konsekvenserna. Den självklara följden av din nya kärlek är att du var dag och var stund önskar mig död och begraven. Har jag inte rätt? Nej, men Markus. Du behöver inte svara. Men jag vill inte vara orsak till att det en dag kunde stiga upp någon farlig och brottslig tanke i ditt kära lilla huvud. Ja, jag har haft en mycket kär, Lydia. Har du alltjämt mycket kär. Och nu ska du få det som du vill. Vilken idyll. Ska ni skiljas? Ja, vi har kommit överens. Gratulerar. Hur mycket? 5000 kronor om året. Kvartalsvis i förskott. Nej, tack. 2000. Jag vill inte ha mer än jag behöver för att leva. Men tänk på ditt anseende. Folk kunde ju tro att du brutit din äktenskapliga plikt. Blivit avskedad med spottstyver. Men jag bryr mig inte om vad folk pratar. Och lyx, det har jag aldrig brytt mig om. Nej, min liten lägenhet i Stockholm på 2 rum. Och möbler till den. Så har jag allt vad jag kan önska mig. Låt om mig åtminstone ge dig pengar till möbler. Det tackar jag dig för, Markus.
kära bror Arvid. Du har lovat att komma ut till mig någon gång och titta på mina tavlor. Du är hjärtligt välkommen i afton. Det kommer också några andra prissar. Ni måste stanna över natten. Sista tåget går vid 11:30. Och då har man det ju som allra bäst. Vännen Hans Bergling. Han är inte mycket för att gå och lägga sig 11:30, den gode Hans Bergling. Tänker du resa? Ja. Vad tycker du? Kan göra ledig på tidningen då? Ja, det är god nog. Tycker jag absolut att du ska resa. Skulle det vara roligt för att komma ut och få lite omväxling? Ja, kanske det. Ja, så reser jag då. Skål, bror Bergling. Tänk när jag skrev det där brevet, så blev Hans Bergling nästan en levande människa för mig. Så. Hur ser han ut? Han är liten och satt. Han har tjockt, svart, borstigt hår. Grågula hängande mustascher och mycket färgklatter på västen. Ska jag inte ge honom ett litet pipskägg också? Nej, det passar inte alls hans typ. Så är det. Tänk att vara så falsk. Det är ju inte normalt. Älska en kvinna och vara gift med en annan. Det är ju ett liv som på sin höjd kunde ursäkta som jag vore diktare. En diktare ursäktar man ungefär vad som helst. Ingen vet varför, men så är det. Diktare betraktas som mindre tillräckliga personer. Har du någonsin älskat din hustru? Jag har älskat henne på lutherskt vis. Vad är det? Doktor Martin Luther hade för snart 400 år sedan den åsikten att den sanna kärleken uppstår av sig själv medan äkta makar, när det gör naturens och kärlekens gärningar med varandra. Och det kan ju ligga något i det möjligen. Men inte mycket. Nej, inte mycket. Kärlek hörde förresten enligt Luther bara hemma i äktenskapet. Utanför äktenskapet var det inte kärlek. Den otukt, allt möjligt fult. Mig får du älska på hedniskt vis. Jag tänkte på något när jag gick hit. Vad tänkte du på? Jag tänkte, är det verkligen så alldeles omöjligt att du och jag en gång kan få leva och åldras tillsammans? Och att jag en gång kan få dö med huvudet i ditt ljuva djurskydd? Du har ju en hustru som du älskar på lutherskt vis. Kan väl bli skild från den en gång i tiden? Just nu går det inte, det skulle se för illa ut. Hennes far har varit förmögen men är ruinerad. Ja, det har jag berättat för. Ja. Jag har ju heller ingenting begärt. Vi får foga oss i som det är. Så vi inte kan ändra det, ja. Jag är glad att jag har fått igen mitt namn och mig själv. Det är som jag har fått igen någonting som jag tappat eller slarvat bort. Såg du min namnskylt på dörren? Rydja Stille. Ingenting mer och ingenting annat. Och annat ska det heller aldrig stå på min dörr. Varken roslin eller stjärnblom eller något annat. Jag fäster mig nu inte så mycket vid ett namn på en dörr. Men jag drömmer ibland om en framtid för oss två. Men det gör alltså inte. Jag älskar dig. Good.
Det var blåsa på. Det var väl roligt att se dig på gott humör. Vad länge sedan man såg dig skratta. Kära, du är ju så jäktad igen. Emma! Va, nu måste ni gå och dricka choklad. Skilja på henne. Sonja. Gå på alla dockor. Skilja på nu. Då är jag gärna hjälpad. Tänk dig själv. Musikrecensioner och utrikesredigering. Och då och då en hel afton med din vän Hans Bergling. Och då blir det vecka. Det kunde kanske rumlas lite mindre. Inte missunnar jag dig det inte. Hör du, borde vi inte bjuda hit honom någon gång apropå det? Kanske vi borde. Vet du, det är en ganska konstig kropp, den är Bergling. Han bryr sig bara om två saker här i världen, att måla och supa. Familjen är olycklig. Och bevara mig, William, då är det inte värt att vi bjuder honom. Nej, jag tror inte det heller. Förresten, jag har så mycket annat att göra så. Ja, sommarnöjet är ett bekymmer. Ja, men det var väl snällt av din far att be mig och flickorna bo hos honom hela sommaren, va? Det är ju bara roligt för honom att ha i Rose. Ja, han har det väl ensam på sin gård förstås. Nej, det tror jag inte. En gammal jägmästare är ju van att ha naturen till bästa vän. Ja, det är klart. Men roligt ska det bli i alla fall. Mm. Nej, nej, inte har jag tid med dig. Jag som har så mycket att stå i. Emma! Det var egentligen ditt fel att jag inte höll mitt ord till min man. Ja, jag hade nyss läst en vigselannons. Jag ville leva en gång jag också. Men du behövde din ring på. Ja, varför inte? Illusionen lyckade med en av Marcus favoritidéer. Jag tillämpar den på honom och vet honom behålla sina illusioner. Det blev långvarigt. Nej, knappt ett år. Varför berättade du mig det här just idag? Det var att jag mötte honom igår. Jag kunde inte alls förstå att jag någonsin hade älskat honom. Vad tänker du på? Ingenting. Alltså på någonting som jag inte får veta. Nej. Jag tänkte på något som kan komma en gång. Det som ännu inte är ju ingenting. Så fula dumma tankar får du inte tänka. Inte idag. Ser du inte vad vi är? Ser du inte vattnet? Det är Mälaren. Det är inte Mälaren. Det är Taunet Sazé. Einam. Nej, vad står det för någonting? Jag måste lära mig ryska. En utrikesredaktör som inte kan läsa något jevremja, det är ju skandal. Hur klarar du det då? Jag har en ung man attacherad som kommer upp och läser tidningen en gång om dagen. Han heter Kai Lieber. Kai Lieber? Mm. En djupt svårmodig ung man. 25 år eller så. I den åldern är väl alla svårmodiga. Men det är ett vackert namn han har. Kai Liebner. Ja. Då stod det. Då går in det över Jeremia idag. Inte mycket. Men här är översatt en bit som kanske kan intressera. Ja. Ja, varför inte? Man kan ju eventuellt stryka mina kommentarer. Ja. Det är följdigt. Jag lider några starka sympatier för oppositionen, förstår jag. Anarkist kanske? Ja. Något ska man ju vara medan man väntar på slutet. Varför vänta? Där Stjärnblom har rätt. Det vore bättre att ta livet av sig. Hon bara hade en anständig förevändning. En sån vore väl inte så svår att hitta på. Att man är fattig. Att man svälter sig fram. Det kallar jag inte en anständig förevändning. Nej. Det finns bättre onekligen. Ja. Ja, tack, Linus.
Och är det du? Jag har ju sagt att du inte får komma till mig annat när jag väntar dig. Kunde jag ha någon här på besök? Ja, Ester och Slin eller någon annan. Men det är något särskilt idag. Min far är sjuk. Han kanske ska dö. Jag måste resa till honom. Oh, förlåt mig. Förlåt mig att jag talade så hårt till dig. Man skulle aldrig tala hårt till den man är kär. Är din far mycket sjuk? Ja, det ser ut. Han är 74 år. Han har aldrig hela sitt liv varit sänglig han är sjuk för. Ja, då måste du resa. När reser du? Imorgon bitti. Så gick det alltså med den drömmen. Jag hade ju glatt mig så mycket åt. Att vi skulle få ha den här korta sommaren för oss själva. Bara vi två. Käraste. Vi ses ju igen. Som annars skulle skilja oss åt. Res inte. Inte nu, inte imorgon. Vänta lite och se om det är nödvändigt. Jag är säker på att din hustru överdriver din fars sjukdom för att locka dig till sig. Nej. Hennes brev är enkelt och sakligt. Det gör inget intryck av överdrift eller biavsikter. Ta intryck. Bara det faktum att far ligger till sängs visar ju att det är allvarsamt. Ja, ja. Plikten framför allt. Res du. Adjö. Adjö. Arvid. Så ska vi väl ändå inte skiljas. Vill du stanna hos mig? Visst. Så som vi har haft i sommar. Så får vi det aldrig mer. Aldrig mer. Lydia. När du kommer hem igen har du din hustru och dina barn med dig. Och du har ditt arbete och dina kamrater. En hel värld som är stängd för mig. Och det kommer den dag då är det till mer besvär än glädje. Jag reser bort, men jag kommer ju igen. Jag älskar dig. Varför skulle vi inte älska varandra alltid? Alltid? Jo, visst. Alltid, alltid. Hellre åtminstone till imorgon bitti. Ser genom fönstret hur kala vagnen åker baklänges som vanligt. Det betyder att jag själv går framåt i jämförelse med kala vagnen. All rörelse är ju relativ. Min lilla gosse är
rädd för att du är svag för kvinnor. Ja, ja. Det behöver ju inte vara en hedrad man. Men det kan dra ner honom. Bryta sönder hans bana. Och stänga hans väg. Vem var det? Ja. Jag har bedragit och blivit bedragen. Jag har bedragit min hustru med dig. Dig med min hustru. Det enda som fattas i symfonin är att min hustru bedrar mig. Inte ens då har jag rätt att klaga. Visserligen hade jag tänkt mig att det som var mellan dig och mig skulle vara något särskilt. Något för sig självt. Något utanför vedergällningslagar och sådana tarveder. Och visserligen tänkte jag mig inte när jag begravde min gamle far i min hemtrakts lilla kyrkogård en stilla septemberdag att du samtidigt var ute på galanta äventyr. Men man får finnas i allt. Jag får ta dig som du är. Men en sak, lilla Lydia, måste jag lägga dig på hjärtat. I fråga om en kvinnas älskare brukar man tillämpa australnegrernas aritmetik. Man räknar bara till tre. Vad därutöver är kallas många. Tack, det räcker. Ja, det borde räcka åtminstone. Förebråelse var jag beredd på. Men inte på detta. Verkligen. Du var beredd på förebråelser. Det förvånar mig att du inte väntade dig beröm. Lydia. Vad vill du mig? En kvinna med galanta äventyr på sitt samvete kan ju inte vara något för dig. Galanta äventyr. Vad kallar du dig själv? Du skrev ju att det inte var kärlek. Kärlek var det inte. Men inte heller det andra. Tänk inte på det mer. Vem är jag att jag skulle döma dig? Egentligen har jag ju redan förlåtit dig. Tack. Men din förlåtelse har jag ingen användning för. Som botfärdig Magdalena ser du mig aldrig. Och aldrig mer får du se mig som en usel kärlekstiggare vid din dörr. Tack, det är bra. Du kan gå nu. Jag vill vara ensam. Lydia. Sök aldrig något mer hos mig. Thank you.
Arvid. Jag tyckte att jag såg dig från mitt fönster. Men jag var inte säker på att det var du. Kom med upp till mig. Nej. Du har dröjt för länge. Du har pinat mig för grymt och för länge. Förlåt mig. Och kom med mig så ensam och så förtvivlad. Det är sista gången jag ber dig om du säger nej nu. Åtminstone att visa honom den barmhärtigheten att släcka ljusen. Sen slipper sig ljus i ditt fönster när han går ner på kyrkogården och stirrar hit upp. Han har redan sett att det lyser hos mig. Det är bättre så. Bäst att han en gång för alla får klart för sig att jag är borta för honom. Du ville komma. Jag vågade inte be dig. Jag var så rädd för ett nej. Det var en vacker begravning. Det var alltså han. Och han gjorde rätt. Jag önskar att jag kunde göra som han. Lydia. Lilla Lydia. Vad har jag gjort? Han var ju så snäll. Men det finns många snälla gossar. Och du kan väl inte få leka med dem alla. Lydia.
Jag har tillhört en annan man medan du varit borta. Jag kände mig så ensam. Jag såg dig ständigt framför mig, samman med din hustru. Sjuk. Jag råkade öppna den hemliga lådan i chiffonjén. Då vet du alltså hur det är nu. Och du inbillar att jag tänker hålla till godo med att du har en älskarinna. Nej, lilla Dagmar. Det har jag inte tänkt ett ögonblick. Jag önskar tvärtom innerligt att du inte vill hålla till godo med det. Utan att du söker skilsmässa så snart som möjligt. Skilsmässa? Vad menar du? Dagmar lilla, du har visst inte riktigt förstått hur det är. Jag tycker om en annan. Som bedrar dig, ja. Och du förlät henne. Det är kanske inte det rätta ordet. Det blir för långt att reda ut. Ja, jag vill inte ha skilsmässa. Du har varit otrogen mot mig. Det är fult nog av dig. Men det är väl inte värre än att det kan förlåtas. Förlåtelse förutsätter ånger och bättring. Jag kan varken lova det ena eller det andra. Inte i den mening du tar det. Därför att jag gjort det ont. Vi kanske har något att förlåta varandra bägge två innan vi nu ska skiljas åt. Vad menar du? Har du hört någonting om mig? Inte alls. Tänker på det där med vår hemliga förlovning. Ja, vad är det med den? Du visste mycket väl att jag inte ville gifta mig. Du närrade mig in i äktenskapet mot min vilja. Och ett äktenskap som börjar på det viset måste väl alltid bli lite skrupligt. Varför skulle jag öppna den där eländiga lådan? Om jag inte hade gjort det så hade jag alltihop varit som förut. Så här hade du ändå inte kunnat fortgå. Allt måste ju ha ett slut. Säg mig åtminstone vem hon är. Kan du tro något sådant? Ska jag nog ta reda på. Din Lydia kan väl inte vara så svår att spåra upp? Lydia är en signatur. I verkligheten heter hon något helt annat. Jag är inte så dum som du tror. Du kan hälsa henne från mig att hon ska akta sig. Det är sent nu, Dagmar. Ska vi inte säga godnatt? Jag ligger här på soffan i natt. För all del. Ska jag inte hindra dig från att sova? Om du kan sova. Där ser du kvar, det var trevligt. Då kan vi ligga på nattgrog här. Känner han inte varann kanske? Redaktör Stjärnblom och herr Törne. Ture Törne. Som sjöng så vackert på vår vän Kaj Lidners begravning.
Ja, att sjunga på begravning går väl an. Det är i alla fall någonting personligt. Men förresten hör vi fan till att vara sångare och skådespel. Det var ett yrke som helt fångade sin man. I reklamen, ja. Men det är ett helvete det liv man för. Jag har skyr att sjunga och spela teater. Jag vill skriva. Tror jag det. Skriva, det är framtiden. Titta på Stjärnblom bara. Korrekturläsare, musikrecensent, utrikesredaktör. Nu har Donker utnämnt honom till vår flygande korrespondent också. Skål! Skål. Inte illa. Res till kontinenten nästa vecka. Så, ensam? Vet inte. Vi får se. Ja, reseskildringar är nog bra. Men jag ska skriva teater. Jag vill bli diktare. Man har väl flera strängar på sin lyra. Jag har redan en teaterpjäs klar. Nära på. Här ska ni få höra. Höra på pjäs. Pekoral så här dags. Nej, tack. Ja, men den är ju inte riktigt färdig, säger jag. Ni kan väl höra på några provbitar bara. Va? Det ska bli oss ett nöje. Stycket handlar om en ung fru. Laura von Stieler heter hon. Som är gift med en gammal man. Historiker och filosof. Med ett stort namn och mycket rik. Han äger ett slott i Västmanland. Och där försiggår första akten. Men hon älskar honom inte. Hon älskar en ung officer. Som emellertid avskyr sitt modiska yrke. Och vill bli diktare. Hennes far uppträder också. Han är målare med världsrykte. Och har en hel vägg full med tavlor i Luxemburggalleriet. Nå, här har vi nu deras uppgörelse. Laura till mannen. Vill du veta sanningen? Han överlägset. Jag bryr mig inte om att veta den. Sanningen är skadlig. Det är illusioner och villfarelser som är kärnan i allt vad människolycka heter. Inte så dumt, va? Inte alls dumt. En mycket förståndig anmärkning. Det är på en terrass vid en sjö. Ser du vattnet, säger hon. Det är inte Mälaren. Det är Taunitzer See. Vilket är det nu? Mälaren eller Taunitzer See? Taunitzer See. I norr vid döde vagnar. Konstruktion, gosse. Det där får du aldrig upp på någon scen. Hallå? Ja. Ja, jag kommer strax. Hur mycket text naturligtvis. Just som sista formen ska gå. Ett ögonblick bara. Konstruktion kan det vara själv. Faktum är att jag har gjort Laura direkt efter levande modell. Jag kunde just tänka mig. Men fråga mig inte efter vad hon heter. Man förråder aldrig en dam. Visst. Naturligtvis inte. Jag har haft ett förhållande med henne en månad eller så. Nu är det så gott som slut. Men vi kanske gör en liten resa i Norge i sommar. Så. Det är redan så gott som slut. Ja, man ska akta sig för att bli fast. Man ska väl åtminstone leva en liten smula först. Nej, men så du ser ut. Hur är det? Har det hänt dig något? Oh ja, på sätt och vis. Men vad är det då? Men kan du inte tala? Jag ska försöka. Jag har en händelse fått höra att du tänker göra en liten resa till Norge i sommar. Så? Vem har du hört det av? Finns det mer än en som jag kan ha fått höra då? Men Arvid, gör nu pinan kort och berätta vad det är. Det är inte mycket att berätta. Du är bara huvudperson i en teaterpjäs av Ture Törne. Skriven efter levande modell. Och den modellen har författaren haft förhållande till i en månad. Förhållande till? I en månad? Han nämnde inte ditt namn. Det är en diskret ung man. Ja, jag känner verkligen herr Ture Törne. Jag vet inte varför jag inte har berättat det för dig. Vi har inte stått i något förhållande till honom. I så fall bör Ture Törne kunna bli en riktig tusan till diktare med tiden. Tror du mig inte? Naturligtvis tror jag det. Ja, om jag ska säga det hela sanningen så
så har vi verkligen kysst varandra en smula. Och det har alltså blivit en hel teaterpjäs för honom. Som sagt, han blir nog en riktigt tusen till dikter. Arvid, du har nog själv förstått att du inte kan fortsätta så här länge. Men om du ännu bryr dig något om mig och inte vill mista mig. Då? Ja, då måste du gå igenom hela den långa historien med skilsmässa, nytt giftmål och allt sammans. Som hittills kan du inte fortsätta längre. Lille Lidje. Jag ska snart resa härifrån. Jag stannar borta mycket länge. Igår tänkte jag, snart är min skilsmässa klar. Då ska jag be Lydia följa mig. Nu och alltid. Men det har ju fallit ner ett stycke av månen sen dess. Tycker du verkligen att det här ögonblicket är lämpligt att tala om giftermål? Nåja. Så har jag ju ingenting att spara mig för. Vart ska du resa? Jag ska bli tidningens resande korrespondent. När reser du? Om en vecka eller så. Adjö då. Adjö. Jag ville säga adjö. Och så vill jag ge dig ett minne av mig. Ja, det är bara en liten småsak. En sak som du kanske har användning för ibland. Då tänker du kanske på mig. Och du då? Var inte orolig för mig. Jag har gjort mitt val. Och står fast vid det. För jag älskar honom. Har aldrig älskat så. Plats. Lycklig resa. Tack. Han har rest bort. Ja, kommer han igen? Jag vet inte. Det kan dröja länge. Men han kommer igen. Jag vet att han kommer igen. Nyss mötte jag honom som jag älskade förr. Och tänk, jag kunde inte alls förstå att jag någonsin hade älskat honom.